Salah, Raya, Timmy, Cole, Patterson, Nitton, Undia, 95. Här är min födelsenummer. Alla som vet, just det, ja. Gör min egen YouTube-vlogg, kanal, Loki under Sofia. Just det. Nu, jag ville bara säga att nu är det dags att sista låten nu. Ja, just det. Sen, ikväll, jag ska inte filma mer nu. Nej. Det är därför. Jag kör på dagen istället. Ja. Nu är dagens låt här nu. Ja. Låten heter här är våran skitlåt. Det låten heter Mamma Mia. Just det. Ja. våra artist som jag känner igen artister, det är Abba. Just det, det älskar jag. Just det. Alla mina nya tittarvänner. Så ni kan göra flera prenumeranter till mig om det här låter. Just det, ja. Och ett till, prenumerera också. Det kan jag också ni göra om det här låter. Ja. Och lacka, skicka alla länkar i studio till mig. Och ett till, skriva kommentera om den här låten, min videon, just det. Och den sista kommentera, det är därför att jag vill vidare med livet, snälla. Ni kan skriva om det. Ja. Och ett till. Nytt kärlek också vidare. Ja. Det kanske ni vill skriva om att jag också vill. Ja. Här kan jag om man vill skriva till mig. Ja, det är bra. Ni kan få bestämma till mig. Ja, det är bra. Bara ni kan göra det till mig. Ja, det är bra. Ja, just det, prenumerera också. Ja, det är jättebra. Och ett till. Sök på mig, Timmys videokanal, Loki Sofia. Just det. Missa inte för den här videon, då måste jag lägga ut snart. Kommer. Då måste ni göra, slå på ringklockan. Just det. Slå på alla videon. Då måste ni komma upp också. Nu har jag lovat min tjej också. Flickvän Karin Arinder, hon vill ringdagen hela tiden och hon får det med mig. Just det. Rikväll gruppchat 1 också. Det är också vidare. Livet och kärlek och så. Det är jättebra. Och Getty-studio-appen, glöm inte också skriv in där också till mig. Ja, nu är olika nummer 14. Det är samma låt där. Just det. Nu ska jag fortsätta. Spotify, spellista. Det är nummer 2. Olika bra låtar. Lista nu. Ja. Och ett till. YouTube-spellista också. Fortsätta lista då. Det är bra. Nu kör vi om här låten för er. Ja.
Mamma mia, there's a show again. Mamma, just a little bit. Mamma mia, that's a show again.